Som jag har sagt redan den här morgonen och kommer att upprepa flera gånger, det är dagen före valdagen. Och de politiska diskussionsvågorna går mycket höga, inte minst på sociala medier. Jack, du som expert på det, vad snackar man om på sociala medier just nu? Får jag gissa, spelberoende? Det finns diskussioner som handlar om det. Gårdagens nyhet där klockan, vad var det, 4:30 ifrån Ekot, kom ganska oväntat. Det var inte någon sån här traditionell, nu kommer ett politiskt scoop publicering, utan det kändes som att den verkligen kom sekunder då de kunde publicera den. Ja. Och det innebar att alla slogs lite till marken. Jag tror att om folk hade då satt pengar på vilken nyhet som skulle komma om vilken partiledare, då var nog inte det här den man väntade sig. Det hade inte jag heller satt pengar på. Nej, den som har satt pengar på det är nog tät. Nu. Jimmy kanske satte lite på det. Det är mycket snack om det. Och det är just, det är mycket, så vitt jag har sett, så är det ganska mycket rent liksom etiskt. Jaha, kan det här, hur ska det här påverka honom? Alltså, det blir mycket sympati. Ja, men jag kan tänka mig att det är dels en diskussion om själva nyheten, men också är det en nyhet egentligen? Ja, ja, är det någonting, är det rimligt att vi pratar om det? Är det någonting vi har att göra med egentligen? Och det som är intressant med det är också den att om man kan tänka sig effekter av det, så är det ju det att de som har sympatier för Sverigedemokraterna redan, kommer de då stärkas i sin övertygelse av att ja, men det här är en person precis som jag, eller kommer det påverka dem på ett annat sätt, att de känner att jaha, den här personen kanske inte kan ansvara för pengar? Så att jag tycker att det är väldigt mycket att bollarna är upp i luften, och jag har ingen aning om hur de här kommer att landa. Hur det landar. Vad har du mer då från nätet? Ja, sen så är det ju det vanliga i liksom mycket hela tiden. De här sista dagarna blir väl täta. Och en sak som har gått runt lite grann i veckan är när Sverigedemokraterna då igen hade ett möte på Nytorget på Södermalm, så var det några lite oväntade, kan man väl säga, protester som kom där. Jag har förstått att det finns en film. Vi har film på det. Det här är ju barn från skola då bredvid, nära Nytorget. Som mangrant verkligen ställer sig upp och hojtar och skriker. Och en annan film spreds efter det här där, som visade Kent Ekeroth, Sverigedemokraternas, är det rättspolitiska talesperson tror jag, som hade en diskussion med ett barn, eller det låter så objektifierande, en ung tonåring om politik, där liksom den unga tonåringen var ganska på, och Kent Ekeroth upplevdes också som ganska på. Där det var så här, det här med mänskliga rättigheter, det pratar hela tiden om, vilken floskel ungefär så. Så att det finns den här känslan kanske av att barnen avslöjar det tydligaste med våra partiledare, lite grann den grejen så. Men det är inte bara Sverigedemokrater, det är mycket Sverigedemokrater. Det är mycket Sverigedemokrater, men det är inte bara. Det är inte bara det. En annan sak som har varit het är att Moderaterna uppenbarligen har en annan bild utav semesterresandet i framtiden än vad många andra har. Det har gått runt en tweet som, ja men det här är då Isabel Hadley-Kant, som är en debattör som twittrar om Moderaternas tweet. Och den tweeten, nu är den lite avskuren här, men vad det står där är om Miljöpartiet vinner så kommer en Thailandsresa kosta 2200 kronor mer. Här ligger den också, ja. Om Miljöpartiet vinner, då blir en Thailandsresa dyrare. Och den här har liksom upprört ganska många, för att jag tror att det råder någon typ av konsensus om att problemet vi förväntar oss i framtiden är nog inte dyra Thailandsresor, utan det är att Thailandsresorna ska göra att vi går under som civilisation. Det är åtminstone konsensus, tror jag. Så att det har varit en ganska hård kritik mot Moderaterna för just det här. Det känns, tror jag, för många som att de nu precis dagarna innan valet går ut väldigt hårt på ganska lågt hängande frukt och bara försöker sticka åt på liksom semestern. Och apropå lågt hängande frukt, eller jag kanske var en jättedålig övergång, men SSU, de har lågt också... Alla försöker bra. Då är det lite underligt, då kan man komma in på den här diskussionen om hur saker och ting på nätet, vilken livslängd de har. Ja. För det är så här att SSU skrev på Facebook för 1,5 år sedan, i sommaren 2013, att vi delar ut kondomer på vilka det står känn socialdemokraten inom dig. Samma år eller året innan så hade MUF gjort samma sak, fast då var det känn moderaten inom dig. Och de här kondomerna har nu liksom dykt upp häromdagen. Jag tror att jag har en tweet med mig där
Dagens Arenas medarbetare Jonna Waltersson skriver: jag är borta från Twitter en halvtimme och när jag kommer tillbaka så pratar alla om kondomer. Where's my sakpolitik? Och det här tycker jag är en ganska tydlig illustration av hur det är nu. Alltså nu är det så här. Nu får vi vänta. Nu har vi 24 timmar av att saker och ting kommer så här. Men det är intressant det du säger, att gamla grejer kommer upp och sen så fattar man inte att det här är flera år gammalt. Det har ju valsat runt också om Gudrun Schyman och att hon är satt under förmyndarskap av riksdagen. Men alltså hon sitter ju inte ens i riksdagen, så det är ju, det borde man, men den är ju flera år gammal. Ja, och det här är ju ett sånt problem som medierna känner till, samtidigt som det inte är ett uteslutande problem. Alltså, om det är någonting som medier inte tycker illa om, så är det ju när deras artiklar bara exploderar i delningsmoln. Samtidigt så vet de att en gammal artikel som folk inte fattar är gammal kan ha menlig inverkan på, alltså den kanske har hänt saker sedan dess. Men det, jag har ju sett att det står nu på länken, Expressen skriver att det här är en gammal artikel. Det brukar stå obs, den här skrevs för sig så många år sedan. Ja. Och det är bra, men det är fortfarande så att jag kan som exempel säga att jag skrev en sån här en förklaring av att en satirisk debattartikel som hävdade att vithajen nu finns i Sverige upp till Gävle var satir eftersom att det hade folk inte fattat. Det var satir och det handlade om svenska folkets inställning till vargar, men det kopplade inte de som läste det, utan de var så här: aha, vithajer i Sverige.